Jag är Ipren, den intelligenta värktabletten. Mot värk och feber är en effektiven. Smärtstillande, febernedsättande. Jag är Ipren, det är helt enkelt intelligent. Jag har antiinflammatoriska egenskaper. Bra mot muskelvärk, ryggvärk och ledvärk. En Ipren 400 milligram hjälper oftast bättre än två receptfria tabletter med paracetamol, till exempel Alvedon vid huvudvärk, mensvärk och tandvärk. Jag är Ipren, den intelligenta värktabletten.